MS-13 är det mest välkända gänget i hela världen. De är kända för sina brutala handlingar som sätter skräck i hela USA. Men vilka är de och varför är de så kända? Gilla videon, slå på notisklockan så börjar vi. MS-13 är välkända överallt i världen. När man tänker på gängmedlemmar så brukar man tänka på maffian i New York, mexikanska kartellen och såklart MS-13. Vet du inte vilka de är eller aldrig någonsin hört talas om dem? Jag kommer berätta för dig hur detta gänget skapades, vilka är medlemmar, hur blir man medlem, vad gör någon som ens är med i det här gänget? Skulle du gå med i detta gänget, antingen om du själv vill eller blir tvingad till det, finns det bara en utväg ifrån det här, och det är såklart döden. Antingen genom strider emot andra gäng, eller om du nu väl blir gammal. Du kan alltså inte joina, vara med i några år och sen bara hoppa ur, utan det funkar inte så. Från och med dagen du börjar så är du med för alltid, oavsett vad som händer. Du har säkerligen sett de där tre aporna, där de ena håller för öronen, munnen och ögonen. Många kopplar just de tre aporna till MS-13. Dock så har inte det att göra med gänget överhuvudtaget, utan kommer ifrån början ifrån Japan, och det handlar då om att jag ser inget ont, hör inget ont och talar inget ont. Men i kriminella nätverk betyder det något helt annat. Att de såg inget, hörde inget och kommer absolut inte prata om någonting. Det gäller alltså till polisen eller myndigheterna. Gör du väl ett brott och åker fast, ska du absolut inte säga någonting alls. Du får ta ditt straff oavsett vad. Vare sig du är skyldig eller inte skyldig alls, måste du ta straffet. Medlemmar som även är högt uppsatta, alltså högt rankade i denna liga, och du nu skulle göra ett brott som kommer ge dig ett ganska bra fängelsestraff. Såklart tar inte den personen själva straffet, utan de medlemmarna som är mycket yngre får ta straffet för dig. För att visa, är du lojal mot oss eller inte? Ligans namn är ju MS-13, dock så är det bara en förkortning. Det betyder alltså Mara Salvuccia, och detta gänget är det mest brutala och hemskaste gänget i hela världen. Låt oss gå in lite mer på djupet om hur de startade och var de är idag. 1980 i Los Angeles så skapades det en liga som då heter MS-13, och det var då folk som kom ifrån Salvador. I början så kom de då ifrån Pico Union och hade då flytt ifrån inbördeskriget i El Salvador 1980. Människorna som då bodde i Salvador kunde inte komma in i USA vid denna tidpunkten. Därför kom de hit på egen hand, utan några papper eller något annat. Alltså, kom de in i landet på olagligt vis. Från första början i Los Angeles, så ligan som då skapades, det var personer som gillade heavy metal. Du som ser den här videon, du vet att det spårade ut och det blev mycket värre än att de bara lyssnade på musik eller hade samma intresse. Det finns ju Crips and Bloods som jag pratat om i en helt annan video. Den finns då på Void om du nu har missat den. Här lägger jag upp videos som inte blir godkända utav YouTube. Ser du denna på Void men inte känner till min YouTube-kanal så heter jag Lustiga Tankar, och här pratar jag om såna här ämnen. Bloods skapade sig ett gäng för att då skydda sig från Crips och andra gäng, för att man inte skulle bli attackerade eller påhoppade. Då man blev påhoppad, rånad, misshandlad nästan varje dag. Det var exakt samma orsak till varför MC-13 skapade sig ett gäng. Man ville såklart skydda sig från andra gäng som fanns i närheten. Många utav de andra gängen var rasistiska. Inte alla, men en hel del. Ligorna man då ville skydda sig från kunde vara amerikanska, mexikanska eller kinesiska. Nu när vi har skapat vår liga behöver man ju också respekt både hos polisen och andra gäng. Och måste göra någonting speciellt som kommer sätta skräck i andra människor.
MS-13 började då misshandla väldigt många människor. Det var inte bara några slag i ansiktet, utan det var brutala misshandlar. Det handlade om liv och död. Var det nu inte misshandel, så var det mord som gällde. Och morden, det gjorde man med hjälp av en machete. Till en början var de bara vid mexikanska områden. Det var bara det området de höll till, och de hade inte expanderat än. Genom tiden spred de sig senare överallt i Los Angeles. Idag så finns de i över 46 olika stater. Såklart så kan det finnas fler ställen som varken du eller jag vet om. Just denna faktan, den kommer ifrån FBI. Där de då har kartlagt var befinner de sig. Hur många har vi gripit i just detta och detta området? Sen, varför just MS-13? Vad betyder 13 för någonting? Siffran, den spelar in på många olika sätt. Just M är ju den 13:e siffran i alfabetet och ska då hedra den mexikanska kartellen. Vid olika mord använder de machete, som jag berättade innan. När människan väl är död, eller personen behöver inte vara död än, har man en machete och hugger personen i 13 olika delar för att visa, vi har varit här, vi gjorde detta brottet. Den kändaste orsaken till just 13, det är som de flesta människor känner till. Ska du väl gå med i detta gäng, ska du ställa dig mitt på gatan. Flera medlemmar ska slå och sparka dig allt de kan i 13 sekunder. Klarar du testet, blir du medlem. Springer du därifrån eller någonting sånt, ja, då blir du inte godkänd. Det finns även en helt annan variant om du vill gå med i detta gänget. Du ska då döda en person från gänget som de inte vill ha på gatan. Såklart är det ju en annan person från något annat gäng. I och med de vill ju minska antalet på andra gäng så att man själv blir större och större. Personerna som vill gå med, de är inte speciellt gamla. Utan de är bara 13 år och ibland så är de tyvärr mycket yngre än så här. En av de kändaste morden de är kända för, det är mordet på Brenda Pass som bara var 17 år gammal. Hon skvallrade då till polisen vad detta gänget sysslar med. Även om du inte är kriminell eller någonting sånt gäller det dig också. Skvallrar du om någonting och det är en farlig person så blir det konsekvenser. Den 23 december 2004 stoppade ligan en buss, hade automatvapen och sköt ihjäl 27 stycken personer. Inne i bussen var det bara kvinnor och barn. Ligan är verkligen brutala och hemska. Fast det var vid 2008 som de blev mest välkända över hela världen. Summan de hade då, det var mellan 6 till 10 000 medlemmar. I och med de flesta gäng, de brukar ha mellan 6 till 10 000 personer, så räknades de som bland de största. Idag så är det 60 000 medlemmar överallt i Amerika och är nu bland de största i hela världen. Det kändaste med just dessa personer, det är ju deras tatueringar. När man tänker på en kriminell så tänker man oftast på tatueringar i ansiktet till exempel. Alla har en tatuering i ansiktet där det står MS-13. Eller kan det vara en stor ryggtavla över hela ryggen där det står samma sak? Eller någonting annat som kopplas till denna kriminella liga. Ser du någon sån person i USA när du besöker dem, titta inte på dem eller någonting sånt, utan du kan få konsekvenser bara på grund av det. I och med de är väldigt aggressiva. Precis som vilket kriminellt nätverk som helst så tjänar man väldigt mycket pengar. Antingen genom droger eller mord man beställer, vapen och liknande saker. Summan man tjänar in varenda år, det är 31,1 miljoner dollar. All den info är ju som FBI har samlat in när de har gripit folk, folk som har snitchat och så vidare. Jag gissar på att de tjänar in dubbelt så mycket. Låt oss gå in lite mer på djupet om vilka är medlemmarna. Vad gör de? Vad har de för position? Hur blir de medlemmar? Och så vidare. Vid 2003 var Mel Guardias bara 13 år gammal. Mel flyttade då ifrån Salvador till Fairfax i Virginia. Med en öppen famn öppnade MS-13 upp dörren för honom och sa, du är välkommen till oss. Mel fick då smeknamnet Clipper.
när du väl gör något brott eller någon behöver ropa på dig, istället för att säga det riktiga namnet så har man då smeknamn. Vid 14 års åldern hade han suttit inne flera gånger i fängelset för brutala misshandlar. Är såklart ungdomsvården och inte det riktiga fängelset om man säger så. Efter han hade blivit frisläppt så bytte han smeknamn istället till Blue. Började även tatuera in deras logga både på hakan och nacken. Mel blev då den yngsta befälhavaren, eller ledare kanske man egentligen ska säga. Fick då styra och ställa i East Coast i vissa områden i Virginia. Ju mer åren gick så fick han högre och högre rank. För alla brott som han gjort och visat att jag är lojal emot er. Med pengarna som han då tjänade in skickade han över de pengarna till El Salvador. Personerna som fanns där skulle då smuggla in vapen, droger och annat in till USA. Då man skaffat sig väldigt mycket makt, egot steg i skyarna, började även girigheten för pengar ta över. Begärde då att jag ska ha hälften av alla pengar vi tjänar in, resten kan ni själva dela på. Varje person som sålde droger, vapen eller liknande skulle ge honom $1,000 i månaden för detta. 2020 blev han känd som en av de första terroristerna inom MS-13. För även om de var ett stort gäng hade de inte någon koppling till just terrorister. Personen som talade öppet om allt det här om just Mel, det var Donald Trump. Och genom detta blev de ännu mer kända som de mest brutala och hemskaste gänget i hela världen. Varför de just pratade om Mel och inte någon annan ledare var för att han hade makt över 13 olika stater. Bestämde exakt allting, vad som ska hända, vad du ska göra, var allt ifrån drogförsäljning, vapen och ja, alla de sakerna som han bestämde över. Många personer i MS-13 sitter i fängelse. Den första personen som inte åkte i fängelse utan fick istället dödsstraffet, det var Alejandro Humana, som även hade smeknamnet Wizard. Anledningen till varför han fick detta straffet var för att han hade gjort mängder med många olika mord i Los Angeles. Och det fanns då många bevis som kopplade honom till det här. Fast innan han väl åkte fast hade han åkt bort till North Carolina. Planen var då att återuppbygga gänget i Charlottesville. Här hände den sak som gjorde att han åkte fast, då han sköt ihjäl 2 bröder. Offrens namn var då Ruben och Manuel. Anledningen till varför de blev skjutna, det var en ganska liten sak egentligen. De hade sagt till honom att dina gängtecken är fake, du är fake bara, du är ingen gängmedlem. Själva skjutningen, det hände inne i en restaurang. Vanligtvis är det ju ute på gatan, men inte den här gången. Efter man skjutit ihjäl båda de 2 sköt man även 3 extra skott in i restaurangen. Sköt då en annan person som kom till skada och den mannen hade ju inte gjort någonting alls. Efter 5 åkte han fast, då han hade fortfarande pistolen på sig som han använt vid själva morden. Så bevisen, de var ju klara och tydliga. Väl vid rättegången försökte även Alejandro ta med en kniv in i rättssalen. Skulle antagligen hota både domare, advokater och allihopa där inne att antingen släpper ni mig eller så mördar jag allihopa här inne. Tur nog lyckades polisen se det innan och han fick aldrig med det. Beskedet kom då den 28 april att du kommer dö idag. Nästa person blev känd den 3 november 2021. Det var alltså inte speciellt länge sedan. Och var då en av de mest 10 efterlysta människorna på FBIs lista. Mannen var då ledare i MS-13 i Honduras. Mannen hette då Arashakaras. Jag vet, jag uttalade ganska dåligt. Hans arbete var precis som alla andra ledare. Dela ut vapen, droger, tvätta pengar. Och skulle då ges ut till medlemmar som då fanns i USA, så att de kunde sprida detta vidare. Om du skulle hitta honom, ringa polisen och berätta om det, så får du upp till 1 000 000 kronor. Skulle du våga ringa in och berätta var han är,
Visst, det är mycket pengar, men samtidigt har du ju MS-13 efter dig. Som jag berättade innan så ska det ju vara omöjligt att kunna ta sig ut därifrån. Om du nu inte dör förstås. En man klarade gå ut ur gänget och är levandes fortfarande idag. Personen kallades då för Clever. Hans riktiga namn, det var Gerardo Lopez. Och var då medlem i MS-13 som då befinner sig i Los Angeles. Hans arbete idag är att påverka ungdomar att inte göra samma misstag. Att du ska absolut inte gå med i något gäng. Även om det är snabba pengar, leva lyxliv och allting sånt. Utan att leva i kriminalitet är bara en fruktansvärd mardröm. Du lever bara i paranoia, ångest och oro alltid. Tack så hemskt mycket för att du tittade hela vägen hit. Jag uppskattar det väldigt mycket. Glöm inte bort att du är bäst, värdefull och underbar. Ha det gött. Tja.